det hela börjar ju med liksom att vi träffar honom, den här transitionary heter, när man byter mellan cykel och löpning, och i princip det första jag kommer ihåg, alltså jag kommer ihåg det som igår, då tänker jag så här, åh herregud vilken hund alltså. Alltså vad skralt det är, alltså den där vill man inte riktigt ha nära sig. För den där var så alla sjukdomar i hela världen. Jag menar, det blödde ju inuti från ryggen liksom, det var alltså rött liksom i blod, och man var såg liksom, och det luktade ju också. Och man såg bara, hur han såg ut liksom, du vet, han såg ju riktigt tärd ut alltså. Pälsen var ju helt tofsig och liksom, det var ju liksom, ja, han var en riktigt eländig hund alltså. Det var det första intrycket av honom. Och jag gav honom mat. Det var egentligen mest för att jag tyckte synd om honom. Jag tänkte att han får aldrig någon mat, den här stackaren, så det är helt omöjligt. Sen gick vi iväg därifrån, transition area, tillsammans med ett annat svenskt lag. Och vi fattade aldrig att den här hunden följde med oss. För det fanns ju massa lag, och det var ju massa lag som lämnade transition area under liksom den här perioden. Så att han hade ju möjlighet att följa med vilket lag som helst egentligen. Men i alla fall så då följde vi med det andra svenska, och vi gick ifrån det andra svenska laget på grund av att vi var väldigt starkare för den stunden då, kanske. Men vi gick ifrån dem. Och vi trodde liksom att vi var helt 100% säkra på att Arthur kommer följa med det andra laget. Men det visade sig att det var inte, han följde med oss. Ja, till slut är vi bara, för det började ju som att geggan började komma ganska tidigt. Alltså geggan, det var ju lervälling till knäna som var såhär, du vet, såhär. Sån gegga, så att om man inte hade flyt över geggan så bara sjönk man igenom, och sen så hade man skon fast, och det var ju, ja, det tog 100 år när man kom därifrån. Men han bara hängde med oss liksom. Och vi körde, och när vi kom ner, vi började liksom mot slutet av foten av andra kan säga, så kom vi ner i regnskogen ner mot kusten. Och det blev bara mer och mer välling, och vi blev tröttare och tröttare, och vi dessutom lyckas vi liksom förirra oss i den här djungeln och komma fel och rutt. Så vi försökte liksom träcka tillbaka genom djungeln, bara kötta oss genom djungeln, men det gick inte. Så vi fick ta oss tillbaka och vi tappade en 4-5-6 timmar. Så när vi väl var på track och ljuset började komma fram igen, och det kanske var väl, vad säger du, nästan 12 timmar senare tror jag. Och då säger jag bara, men vi måste ta en break nu och se om vi kan äta och dricka någonting extra. Liksom. Alla börjar bli riktigt trötta nu. Och vi ser Arthur liksom, han bara, så fort vi stannade bara lägger han sig ner, och sen bara, har han ändå ett öga öppet, för liksom, du vet, han vill ändå se att det inte bara springer från honom. Och vi bara känner liksom att, för det finns ju ingen mat för en hund i djungeln liksom. Det fanns ju dricka såklart, vatten, nu passerar vattendrag och sådär. Men så vi hade ju såna här mjukkonserver med mat. Och vi hade ju 2 stycken. Så vi öppnade båda de 2, så tog ju egentligen varsin tugga. Det var inte mer med det. Sen öppnade och så gav vi resten till Arthur. Så han slapp sig i sig. Och jag tror det var varje sån måltid. Han har ju typ 600 kalorier. Så han fick ju i sig dryga 1000 kalorier. Och jag tror att liksom, jag vet inte om det var en stor anledning, men ja, sen när vi gick så fortsatte, och då började jag pigga och glas såklart, för då hade han ju fått till så mycket energi, och vi fortsatte inom djungeln, och vi hade ett problem dessutom på slutet, en av killarna fick en rejäl vätskebrist, värmeslag och liksom elektrolytbrist kombinerat, och så då när vi kommer ner från den här stigenbergen, så kommer vi ner till den, jag kommer ihåg att vi måste ner till floden så vi kyler av Simon. Och nu kommer ner där och bara chilla av honom. Precis när jag kommer ner, då sitter en indiankvinna och tvättar sina kläder i vattnet. Och det, precis när vi sätter oss, då blir det som grumligt med gegg, och då förstår vi på hennes röst att det var inte så schysst. Så vi flyttade ut i vattnet, så att säga. Ännu längre ut i floden för att kunna tvätta sig. Men det är ganska surrealistiskt att man kommer ner där, man räddar en kille och hon sitter och tvättar, och man förstör hennes tvätt liksom med geggan. Så vi förstår ju på rösten att det var inte så bra. Så vi flyttade oss längre bort, kom ihåg. Men sen har vi en i laget, Karen då, som kunde prata spanska. Så hon frågade ju då, en indiankvinna, om inte hon kunde köra oss bort sista
ja, vad kan det vara, 100 meter till transitionen, för det var resten av floden. Och hon hade ju en sån här, och det har ju alla där tydligen, sån här inka-kajoter, alltså det, folk har verkligen det, det är som inte bara på film, utan de har ju sån här, du vet, stockar som har liksom skottat ur, liksom, grävt ur. Så hon körde oss i sin sån här inka-kanot ute i transition area, och det var då när jag kom upp sen ur den båten i geggan. Det är då den här bilden tas när jag, Simon och Staffan går, och sen har vi Arthur, hunden, och även Karen. Och på den bilden så ser man ju att hunden är med, och sen fast vi liksom inte riktigt hade planerat liksom det där på något sätt, och inte ens Christer Jansson som tog bilden visste ens att vad var det för hund egentligen. Vi kommer upp, och jag som lagkapten fattar ett snabbt beslut på att vi måste få medical attention på Simon och få han åtgärda liksom med vad det kan komma att bli då. Så det tar ganska många timmar för oss där innan han liksom tillbaka så att vi kan fortsätta tävlingen, för vi gör bedömningen liksom att vi var inte där, vi var där för att vinna VM och kanske slåss om medaljerna, men nu låg vi kanske 8, 9, 10 och egentligen spelar det så stor roll om vi blir 8, 10, 10, 11 eller 12, liksom. Det är egentligen strunt samma, och jag känner att det är bättre att vi kan garantera målgången och sätta Simon i en båt och sen bara sitta han med och paddla, liksom, åker med. Så vi tar den tid det tar där, och Arthur då, han går igen och spatserar, han ligger där och sover ibland, och vi bjuder på mat och sådär. Sen när vi ska iväg och paddla, vid den sista paddlingen, jag tror det är nästan 7 mil då, 67 kilometer. Så har vi de här plastkajakerna som är kanske 4 meter lång, och de är inte speciellt stora och de tar inte vikt speciellt bra heller. Och funktionären säger bara, you can't bring the dog, liksom. Det är helt, ja, vi förstår ju det också, vi tänker så, hur ska vi lösa det här, liksom, du vet. Arthur har hängt med oss ganska lång sträcka nu, och lämnar han här liksom bra bit från sitt hem. Det är inte så att han kan backtracka genom djungeln och överleva det. Ja, så vi börjar grubbla lite grann på det där, och hur ska vi lösa det här? Har vi ingen riktig jätteplan, ska sägas. Men jag kommer ihåg att jag river till ett liggunderlag i alla fall, tar med i båten. Så vi sätter oss i båten, så paddlar vi iväg, och precis när vi paddlar iväg då hoppar jag Arthur i vattnet. Liksom. Han är bestämt, han ska ju med oss liksom. Och jag tänkte liksom, men, ja, nu är det som det är. Och jag hade ingen bra plan, men jag lyfte igen i båten så här. Och samtidigt som jag gör det, jag hör liksom i örat att you can't bring the dog, it's gonna be a river, it's dangerous and allt möjligt. Och då tänker jag, jag tror inte det är speciellt mindre farligt att ha en här i den här byn där han inte ens hör hemma, som en gatuhund liksom, med allt vad det innebär. Och samtidigt som jag hör liksom ett sår som liksom när man jag kommer ihåg som igår, att ett sår som bara, oh, he's taking the dog, du vet. Man verkligen hör, och jag kommer ihåg som igår att jag får liksom en klump i mitt bröst och tänker liksom, det här är det enda rätta att göra. Så vi har den i alla fall, sätter in i båten. Och så börjar paddla, och han är stor den här. Du vet, först tänkte jag att han är typ 10 kilo. Jag sa till Helena, kom hem, han väger nog 10 kilo. Men han vägde typ 27. Så han var en stor pjäs. Så när vi paddlade, det gick liksom inte riktigt att paddla. Man fick ju paddla någonting här uppe eller här nere. Liksom, det gick inte speciellt smidigt, kan jag inte säga. Ja, i alla fall vi paddlade på. Och han bara, efter ett tag så blev jag lite rastlös. Där. Och då sätter han sig vid kanten av kajaken. Och sen bara, nej, vad ska du nu då? Bra, Arthur. Ja, då hoppade ni i vattnet, och vi paddlade mycket snabbare än han kunde simma, så vi var tvungna att vända upp. Ta upp han i båten igen. På med gore-tex-jackan, för jag hade bara en gore-tex-jacka, och för han började frysa och hurva så här, och sen så la jag det liksom luvan över nosen, och då lugnade jag ner sig lite grann. Och jag kommer ihåg också att vi hade två gånger varit tvungna att stanna, för att vi var så himla trötta, så att vi var tvungna att ta det vi kallar power naps. På ungefär 10-15 minuter. Och jag kommer ihåg att alla kunde lägga sig ner i båten så här. Men jag var tvungen att sitta upp. För att Arthur satt ju här. Men han mjög sig som tusan. Han trivde som alla var så lugna. Och så han tyckte det var härligt. Så jag kommer ihåg att jag satt och nickade så här. Vet, och då skvätte till i båten den här tiden. Så att jag satt ju bara där och tänkte att det här kommer aldrig gå. Jag kommer inte få sova i en brunn.
Ja, han tyckte det var härdas. Och efter det kom ju solen upp på morgonen. Och vi kom in på den, så det är som en by som kommer. Och vi pallade ganska nära den stranden, så då hoppade han igen då. Då springer han upp in i den här byn då. Då tänker jag, ja men okej, nu har vi bestämt sig att nu har han paddlat klart. Nej, men han bara springer längs med stranden så här, och så kommer han ut, och så kommer han ut på sandbank, och så i vattnet igen, och vi bara vänder vi igen, och sen lyfter in honom i båten igen. Så paddlar vi igenom in i mangroven, och då byter han plats, och nu sitter han fram i fronten istället, liksom den här Titanic, du vet, längs fram och tittar. Och i alla fall, till slut så kommer vi fram till stranden, då är vi 3-4 kilometer fram till målet då. Och där och då fattar vi som inte riktigt. Ja, det var egentligen en stor grej för oss att vi tog med oss Arthur. Det blev som naturligt. Det blev som att i våran sport så är det så att alla medlemmar tar ju plats så att säga. Och man bryr sig om varandra. Så det är egentligen, i princip så blev det inte jättekonstigt att vi fick en femte medlem egentligen. Okej, att det gick så himla bra att paddla så, men det var ändå inte så att, ja, det var ingen lag som egentligen tyckte att det var extremt konstigt egentligen. Även fast det var ett VM och det kanske inte är rätt ställe att ta med sig en hund på. Men det blev som det blev. Och när vi kommer gå näst med vägen så alla bara, du vet, för då har det tydligen blivit en liten stor grej även i Ecuador. Så alla bara, är det Arthur? Och vi går i mål och flera ecuadorianska team säger, men ska ni behålla hunden? Ska ta med hem? Vi bara, ja, det vet vi inte. Vi ska väl till att börja med ta en till veterinär och se en översikt och få till hans sår och såna här saker. Sen hade vi tänkt, ja, vi kanske kör tillbaka till samma by. Men det är det han kommer ifrån. Men sen tänkte vi så här, men nej, Arthur han har bestämt, han var med oss. Vi kan inte svika han nu inte. Vi kan liksom inte ta honom tillbaka dit han var, för det kan inte ha varit bra liksom, som han såg ut. Det kändes som att lämna han där som en gatuhund med den där såren i ryggen och allting, det skulle vara en säker död. Så vi kände liksom att nej, eller jag kände framförallt att nej, om Arthur har gjort det här för oss då ska vi bjuda till också. Så att från dagen efter vi har sovit ut när vi har gått i mål, så då började jag jobba med det här. Eller hela teamet var med delaktig, men jag kanske var den som jobbade mest mot jordbruksverk och så vidare. Och då i princip sista, det var 4 eller 5 dagar innan vi skulle åka hem. Så jobbade jag i princip 20 timmar om dygnet, och jag tror jag kommer ihåg att jag åt ett mål mat under de här dagarna. Resten jag åt bars och grejer för att kunna jobba så hårt som möjligt. Och sen tog det här skruv hemma i Sverige liksom, och så att det var jättemycket medier som hörde av sig i samband med det här, som dessutom hackade upp processen, för att vi var ju tvungna att jobba på ganska hårt i Ecuador för att få till alla tillstånd med alla veterinärer och allting. Så det var en otrolig intensiv resa. Det var ju som inte att man kom i mål och skulle få återhämta och ta det lugnt och åka hem, utan det blev nästan tvärtom, att det nästan gasade på upp istället. Men jag kände hela tiden att det här är värt liksom. Men sen fick vi jättemånga nej på vägen också. Det var ju, först fick ett präll ja från Jordbruksverket, sen fick ett nej. Ja, vi gav oss inte, vi sökte veterinär och fixade donar på plats, och sen fick vi till slut ett ja från Jordbruksverket, men då hade vi fått massa nej från Ecuador. Och det var sista dygnet som vi fick tag på Ecuadors socialminister, som gjorde att allting släppte till och verkligen fick de här sista papperna påskrivna. Så det var sista, det var 20 minuter innan vi gick till gaten på flygplatsen i Quito som vi fick de sista papperna. Hur kändes det? Nej, alltså du vet, jag var ju mest tårögd mest hela tiden när jag insåg att det här kanske går. Men jag ropade inte hej förrän jag såg att han verkligen kom in i flygplanet. Jag tänkte, okej, nu har det gått så här långt. Nu kanske flygbolaget sätter sina käppar i hjulen och så vidare. Och så vidare. Men det var fantastiskt. Alltså, jag tror en stor del också var att vi hade ju hjälp av travel design också, som bokade och berättade, som lyckades få till med flygbolaget att vi fick ta med hunden hem. Även fast han liksom inte egentligen i princip
fick åka på grund av att han inte har ju rabies testat och så vidare och så vidare. Men det som gjorde att vi fick ta med honom hem, det var ju att vi hade löst det med den här malötens hundkarantän som tydligen är bland annat bättre i Sverige. På just att ta hand om hundar och liknande fall. Så det kändes jättebra. Du har ju varit med på många olika spektakulära resor, men har du någonsin varit med om ett så stort medialt intresse? Nej, det här medieintresse kring hela historien kring Arthur har ju slagit alla möjliga rekord. Jag tror inte att det är många idrottsprestationer, bortsett från ett VM-guld eller ett OS-guld såklart, som fått så här mycket uppmärksamhet. Sen liksom vår idrottsprestation att bli 12 på ett VM kanske inte så mycket att hänga granen med tanke på vår ambitionsnivå, men jag tror att vi fick någonting utöver det vanliga med det här med Arthur, och det känns, jag tycker det känns himla rätt in i hjärtat och själen att ta hand om Arthur. Sen att vi tappade några placeringar på kuppen, det tycker jag är värt det liksom. Och det kommer jag alltid tycka resten av mitt liv. Ja, många har ju undrat om namnet Arthur, och det är egentligen en konstighet egentligen. Det var ju som att vi gick där i djungeln och provade lite olika namn och vad ska han passa som och så här. Men så tyckte jag liksom att hans egenhet är väl trygg i sig själv. Han har ingen aggressivitet, men ändå är han som ståtlig på något sätt. Så att därifrån kommer ju namnet King Arthur, alltså riddaren Arthur. Just att varje gång vi kommer in i en by tillsammans med Arthur, så kommer alla andra liksom vildhundar och bara kom fram och skällde på honom. Han bara stod där helt still så här. Bara lät dem snusa på honom och liksom gå och attackera honom. Han bara stod där helt still, bara helt stum. Och sen gick han vidare. Så han är enorm pondus för att vara en gatuhund. Så att ja, jag tycker namnet passar perfekt. När du är ute i skog och mark, brukar du dra med dig djur hem? Nej, det här är faktiskt första gången någonsin. Och jag har ju varit i, jag försökte räkna ihop det, för jag hade något föredrag här innan jag åkte iväg, men jag tror att de var någonstans i 60-70 länder då. Det här är ju första, det är ju klart att man har träffat på hundar som har sprungit efter en och försökt bita den i vaderna för en gång. Men det här är första gången som egentligen men jag blev fäst vid något djur sådär. Och ganska intensivt på kort tid blev det en ganska tajt relation. Men det här är absolut första gången jag har inte ägt en hund innan det här. Liksom, så att Och när du ringde du hem och sa att Helena, vi har blivit med hund, eller hur berättade du detta för henne? Ja, alltså, jag sa till Helena liksom att hon var, men hur tror du att det är? Alltså hon är ju förnuftig, min fru. Så hon tänkte liksom, ja men sjukdomar, Filippa som är 1,5 år, kan hon bli smittad av någonting och så vidare. Så hon blir lite orolig så. Och jag bara, ja jag förstår det, men hade det varit på plats så hade inte varit att snacka om så. Och sen när jag la på sen så då skickade jag bara Messenger då. Att vi kommer bli 4 tror jag. Jag kommer ta med Arthur hem. Och då sa Helena bara, ja men absolut. Det är klart att Arthur ska ta med oss. Det är klart att Arthur ska med hem. Mm. Det här ögonblicket nu då, när det skildes på Arlanda. Och Arthur gick till karantänen. Mm. Och du åkte hem. Mm. Hur kändes det? Nej, alltså det var jättejobbigt. Såklart. Men samtidigt är det så att vi vet ju att han har varit bra där i hundkarantän. Det var en av ingångsvärdena tidigt att det fanns ingenting annat än att han skulle till hundkarantän. Det fanns inget. Sen låter hundkarantän väldigt stelt och kallt. Men de här jobbar inte på det sättet. Han har ju liksom umgås varenda dag och han får hjälp och med veterinär och allting. Men framförallt får han sysselsättning och någon som tycker om han. Och jag menar, den här Arthur har aldrig någonsin känt kärlek liksom. Så att jag tror att, och de är jätteduktiga där som jag har hört. Och vi har dessutom möjlighet att komma och hälsa på honom också under den här tiden. Och det kommer ni att göra? Ja, absolut. Ja. Hur tror du det kommer kännas? Nej, varje gång, jag kommer ihåg att sista natten, för vi fick inte ha honom på hotellet. Så fick han plats hos Ecuadors polis, kennelklubb.
Och det var roligt att när vi kom på morgonen efteråt så ja, du vet, alla man såg att det var mycket folk runt omkring, men så fort vi klev i bilen då blev det här ett eld och lager och bara hoppade och vi är hur glad som helst. Så att jag tror att vårt möte kommer kännas av, det tror jag. Jag tror att han kommer fixa tiden från skild från dig. Ja, alltså grejen är, som jag förstår, nu har jag inte haft någon erfarenhet av tidigare, men det är att hundarna vänjer sig ganska snabbt med miljön i en hundkarantän. Så för dem är inte det här så stort problem. Det stora problem är egentligen för ägarna. Det kan bli också, men vi ska prova och besöka ganska frekvent. Men det kan också bli problemet att hunden blir ganska ledsen när man väl husse och matte åker därifrån. Så vi får se hur han reagerar på det och hur bra pass bra han klarar det. Eller först, så, som Mikael var inne på lite tidigare här, så var jag lite orolig och tänkte att eftersom det är en gatuhund kan han dra med sig någonting när vi har Filippa och så här. Men samtidigt så vet jag, nu kommer han ju sitta, han sitter ju i karantän också först. Men jag tycker det är jättekul. Jag är uppvuxen med djur. Jag är ju född på en bondgård och vi har alltid haft hundar, mamma och pappa hundar och sådär. Så att jag älskar ju djur. Så att på det viset tyckte jag det var jättekul att vi skulle få en hund. Och jag förstod också ganska snabbt i hela den här storyn när vi satt och följde så att det var något speciellt med den här hunden. Och att ja, jag hörde på Mikael också när jag pratade med han att det är något speciellt med hunden, för att han ska verkligen med liksom. Och då sa jag att Mikael också, är det så att ja, att du känner så mycket på hunden så det självklart ska han komma hem liksom. Trodde du att det skulle gå vägen? Ja, det trodde jag. Jag vet att vi jobbar mycket projekt och så här. Och när Mikael sätter sig in i saker så brukar det lyckas. Brukar vi få igenom saker. Men samtidigt, vi hade ju mycket motgångar på vägen, så att man var just, det gick ju mellan hopp och förtvivlan, men någonstans där inne så trodde jag att det skulle gå i alla fall. Vad har ni för förväntningar på hundägarlivet? Ja. Jag tror det är odelat positivt. Alltså jag ser inte någon problem alls. Jag tror det är en jätterolig lekkamrat för Filippa. Jag tror att han kommer älska att springa runt här i Örnsköldsvik. Jag tror inte att jag tror också att han kommer att älska att bo här hemma inne. Nej, med en egen liksom, plats här inomhus och så här, och bara känna sig liksom behövd och älskad liksom. Det tror jag kommer göra en enorm skillnad för jämfört med hur det var innan. En bra träningskamrat. Ja, det tror jag absolut. Jag tror inte många hundar som kan mäta sig med den här. En multisport, Arthur. Ja, det blir ju så. Sen vet jag inte, sen kommer vi inte ta på tävling så, det får man ju inte göra såklart, men det här var ju unikt tillfället, men han kommer absolut vara med oss. Nu ska han vara i karantän i 4 månader. Ja. 20 mars får vi hämta hem han. Mm. Hur känns det? Det känns som att det är en lång period, men samtidigt förstår jag liksom hur reglerna är uppsatta utifrån med rabiestesten och så vidare, behöver minst 3 månader och sådär. Och i ärlighetens namn så mår han bra av att få lite veterinärcheck nu i första tiden, för att han hade lite skavanker. Alltså. Mm. Vad händer nu framöver? Det var ett stort intresse media. Vad händer nu? Ja, alltså vi har ju försökt liksom vara tillgängliga till media så mycket som möjligt. Vi har liksom inte jagat media på något sätt, utan vi har mest försökt vara tillmötesgående och försökt förmedla den här storyn på bästa möjliga sätt. Och jag vet att tycker inte om alla. Jag vet att amerikanerna har fått nys på den nyheten nu, för det var Daily Mail heter de som gjorde en stor artikel, och efter det så har ju CBS och ABC och alla de här stora kanalerna, till och med nu CNN Weekend, vill bjuda över oss till USA för att live i studion berätta om Arthur och så här. Så att det har ju tagit oanade proportioner. Samtidigt som vi liksom tänker att, ja men hur kan vi göra någonting positivt av det här? Och därför har vi funderat på om vi ska öppna en Arthur-fond. Där pengarna går till hundarna i Ecuador. För just nu, det förstod inte vi då när vi var där, men vi inser det nu när vi kommer hem, att det är på gång ett lagförslag i Ecuador där man vill ge de här gathundarna ett rättsskydd. För idag så finns de helt rättslösa. Du kan ta ihjäl en hund, du kan liksom
sparka på den, du kan göra vad du vill utan att det är straffbart. Och det känner vi liksom att kan Arthur vara med och hjälpa till på det, eller kan vi vara med Arthurs namn och hjälpa till att få till det lagförslaget. Om man tittar på det stora hela så hade det varit fantastiskt. Och plus att det är så många som vi var med och skänka och vi var med och stötta det här, så att det kändes som att någonting vill vi gärna göra, och vi tror att en fond i Arthurs namn skulle vara alldeles ytterligare.